Den här videon är sponsrad av NordVPN. Hej, som säkert många av er redan vet har vi haft lite problem med SVT det senaste halvåret. För ett år sedan gjorde vi ett avsnitt av Felix recenserar om deras serie Klassen och den blev snabbt en av våra mest sedda videor. I början av det här året gjorde vi en uppföljare som också mottogs väldigt väl. Men bara någon vecka efter vi lagt upp den så blev den blockad. Ingen kunde längre se den på YouTube. Vi trodde först det hade skett ett misstag. Dels har vi aldrig haft något problem med SVT tidigare och då har vi ändå recenserat och drivit med flera av deras serier som Portkod, 15D mitt liv och flera julkalendrar. Dels har vi varit med om att svenska filmbolag claimat våra videor tidigare, men när vi grävt lite i det så har det handlat om automatiska claims som företagen inte ens visste att de lagt. Och när vi förklarat att vi har rätt att använda deras filmer för att kritisera dem så har det snabbt löst sig. Så vi trodde såklart att det var det som hade hänt även här. Men nej, det var det inte. Det visade sig att det inte var något automatiserat system som tagit bort videorna, utan SVT hade aktivt valt att ta bort våra Klassen-videor. Och inte bara våra, de tog även ner andra videor som kritiserade och paroderade Klassen. Vi pratade med flera ansvariga på SVT och det lät på dem som att de bestämt sig för att inte tillåta någon att använda Klassen-material i sina videor. Det spelade ingen roll att vi hänvisade till att det vi gjorde var en kritik och att vi försökte förtydliga vad våra intentioner var. Det föll helt på döva öron. Därför förblev våra videor borttagna och det ser ut som att man aldrig skulle kunna göra en Klassen-video på YouTube igen. Men det verkar ha förändrats. Många av videorna som blockerades i den här vevan har kommit upp igen. Men även om SVT ändrat sig om just de här videorna så har de inte gjort det när det gäller våra videor. För de är fortfarande blockerade. Vi la nyligen upp en ny recension av serien och när vi spelar in detta har den inte blivit blockad ännu. Men vi misstänker att det bara är en tidsfråga innan den tas ner. Om det fortsätter så här kommer vi nog aldrig göra några fler Klassen-videor. För det är helt enkelt inte värt det om de bara blir blockerade direkt. Vi kan ju lägga upp dem på typ Vimeo eller Dailymotion som vi gjort med de två tidigare recensionerna. Men hur mycket vi än länkar till dem så kommer bara en bråkdel av er att hitta dem. Det bästa vore ju ifall det gick att se videorna oavsett vad SVT gör. Och vet ni vad? Det gör det också med hjälp av dagens sponsor NordVPN. NordVPN erbjuder en VPN-tjänst som krypterar allt du gör på nätet. Bland annat var du befinner dig i världen. Det innebär att du kan se alla YouTube-videor som är blockerade i Sverige, som våra Klassen-videor. Men det NordVPN framförallt erbjuder är säkerhet. Utan en VPN-tjänst är det väldigt lätt att bli spårad på internet och få alla ens data lagrade. Eller rent av få sin mobil eller dator hackad. Särskilt när man använder ett offentligt nätverk som vem som helst har tillgång till. Med NordVPN slipper du allt det. Dessutom kan du få tillgång till det globala internet var du än befinner dig i världen. Det betyder att du inte påverkas av censurfilter även när du är i länder som Kina eller Saudiarabien som aktivt försöker censurera vad man får komma åt på internet. NordVPN funkar med nästan alla operativsystem som Windows, macOS, iOS, Android och Linux. Jävla töntar som använder Linux, men det funkar på era datorer i alla fall så det är lugnt. Och bäst av allt, just nu kan du få en 3-års prenumeration med 70% rabatt när du använder vår kupongkod. Gå till nordvpn.com/montefianton så får du NordVPN för $3.49, alltså 35 kronor i månaden. Och använder du koden Montefianton får du en månad extra helt gratis. Så surfa säkrare och passa på att se alla Klassen-videor som SVT inte vill att ni ska se. Så ses vi i nästa video.